Jag är astronom. Det betyder att jag arbetar med att undersöka universum, hur kosmos har utvecklats över tid, och jag försöker förstå hur vår värld fungerar. Och astronomi är inte bara världens äldsta vetenskap, det är också den vackraste, tycker jag då. Och under astronomins långa historia så har det hänt väldigt många revolutionerande saker. En sak som hände var att en av mina stora idoler, Nicolaus Copernicus, han var djärv nog att byta plats på jorden och solen i den rådande världsbilden. Så att istället för att jorden var universums centrum så blev solen universums centrum och jorden blev en planet bland många. Och det var många som var arga på. Men det stämde visade sig till slut. För i och med det så stämde observationerna av planetens rörelser överens bättre med den här modellen. Det också visade sig senare att solen är en helt normal stjärna. Den är normaltung, normalstor och har en ganska normal temperatur. Så om solen är en medelsvensson bland stjärnor och solen har, som vi ser, massa planeter runt sig, hur är det om alla andra stjärnor på himlen? Har de också planeter runt sig? Fram tills för ungefär 16 år sedan var det ingen som visste. Men då, år 1995, så var det två stycken schweiziska astronomer som faktiskt upptäckte en planet runt en annan stjärna. Och sättet de gjorde det på var att mäta stjärnans färg. Mäta stjärnors färgskiftningar. Det är nämligen så att när en stjärna är på väg bort från oss så blir ljuset från den lite rödare för att vågorna sträcks ut. Och när stjärnan är på väg mot oss så blir ljuset lite blåare för att vågorna trycks ihop. Och de upptäckte en stjärna vars ljus varierade från lite blåare till lite rödare till lite blåare periodiskt. Och de drog slutsatsen att det måste vara en planet som ligger i omloppsbana kring den här stjärnan som drar i stjärnan med sin gravitation. Det är nämligen så att stjärnor och planeter rör sig runt varandra. Men i och med att stjärnan är mycket, mycket tyngre så rör sig den mycket mindre än den lilla planeten som är mycket lättare. Så genom att mäta stjärnans rörelser kan man alltså mäta hur tung planeten är. Alltså hur mycket den påverkar stjärnans rörelser. Så man kan alltså mäta planetens massa med den metoden. Så de två schweizarna har alltså upptäckt en ny planet runt annan stjärna. Och de visste att vår sol är inte den enda stjärnan med planeter. Så även alla andra stjärnor har planeter. Och vi är alltså ännu mer normala än förut. Tänk er känslan att sitta där och tänka, ah, vi upptäckte en ny planet runt en annan stjärna. Wow. Men att mäta stjärnors färg och färgskiftningar är inte det enda sättet att upptäcka nya planeter. Det finns en till metod också som bygger på något alldeles speciellt som hände just här. Någon som såg? Vi tittar på det igen lite inzoomat och lite i slow motion. Det är nämligen så att vissa stjärnsystem, vissa planetsystem, ligger i en sådan vinkel att planeten en gång per varv kommer att passera framför sin stjärna. Och när den passerar framför sin stjärna så kommer stjärnans från oss sett uppmätta ljusstyrka att sjunka lite grann. Och sen när planeten har passerat klart så kommer stjärnans ljusstyrka från oss sett att återgå till sin normala nivå. Och det här kan man mäta väldigt exakt med teleskop. Så man plottar det här, stjärnans ljusstyrka på ena axeln mot tid på andra axeln, då får man en ljuskurva. Och ni ser här att först är stjärnans ljusstyrka konstant. Sen sjunker stjärnans ljusstyrka när planeten går framför. Sen ökar stjärnans ljusstyrka till det normala igen. Och djupet på den här kurvan beror på planetens storlek. Är planeten stor så blir det väldigt djupt. Och är planeten liten så blir det väldigt grunt. För att den täcker väldigt lite ljus. Med den här metoden kan man alltså förreda på hur stor planeten är. Och kombinerar man de här två metoderna, hur tung planeten är och hur stor den är, då kan man förreda på planetens densitet. Det vill säga, är den stor och lätt, ungefär som Jupiter och jord av gas? Är den liten och relativt tung, till exempel jord av sten som jorden? Då kan man veta hur planeten ser ut. Och idag känner vi till över 700 sådana här exoplaneter, som de kallas. Man upptäcker fler och fler hela tiden och upptäckandet går snabbare och snabbare. Och idag upptäcker vi faktiskt flera stycken per vecka. Låt mig säga det igen. Vi upptäcker idag flera nya planeter per vecka runt om i vår galax. Och det här fick jag reda på för ungefär 4 år sedan när jag, precis som ni, satt på en föreläsning som handlade om exoplaneter. Jag visste att när jag lyssnade klart på det, att
var så himla häftigt att det vill jag göra. Det här vill jag jobba med och verkligen lära mig hur man gör och upptäcka nya saker själv. Så jag gick hem och googlade och sökte på liksom, how to discover extrasolar planets, enter. Och så radade upp det och så första länken var bra att börja med, tänkte jag. Så över tid där så lärde jag mig precis hur man ska göra. Man behöver ett lagom stort teleskop. Så bakom här man behöver en lagom känslig kamera, man ska ha en dator, man ska ha analysprogram och man ska ha en stjärna med en planet runt som passerar. Och det finns ju listor på internet, kataloger över kända exoplaneter som man vet passerar sin stjärna och man vet också när de passerar sin stjärna. Så då bara välja objekt och skaffa teleskop och teleskop och kamera. Det hade jag genom min skola. Så jag valde att göra det här som mitt projektarbete i trean på gymnasiet. Att faktiskt observera en exoplanet själv och mäta dess storlek i den här passagemetoden. Så jag skrev en projektrapport på hur jag skulle göra och när jag skulle göra det och så vidare. Och sen hände någonting ganska speciellt igen. Någonting som hände varje år. Det blev nyår. Det blev år 2009, vilket av FN har proklamerats som det internationella astronomiåret. Det innebar att astronomi skulle på olika sätt uppmärksammas i samhället under hela det året, över hela jorden. Och till exempel genom observationer i teleskop på stan eller att titta på solen i solteleskop. Och i Sverige fanns det bland annat en astronomitävling vars pris var att få åka ner till ett professionellt teleskop och använda ett professionellt teleskop på Kanarieöarna. Men genom den tävlingen så fick jag faktiskt möjlighet att åka ner till Kanarieöarna och använda ett 2,6 meter stort professionellt teleskop en hel natt för mig själv. Så jag tog min rapport, jag suddade ut att använda skolans teleskop. Jag skrev in, jag skulle använda det här teleskopet istället som är mycket större och bättre. Och min lärare godkände det, så det var lugnt. Och så den 6 december 2009, det var mörkt, det var klart, det var ingen måne, det var vindstilla. Och vi satte igång teleskopet, vi riktade in den på en viss stjärna som jag hade kollat ut och valt. Jag hade valt en planet som heter WASP 12b. Som är väldigt speciell. Den gick väldigt, väldigt nära sin stjärna. Så, hade, så ett år på WASP 12b lika långt som en dag här på jorden. Och den är också väldigt, väldigt stor. En av de största planeterna man känner till. Men den är också väldigt ostuderad. Det hade bara publicerats en enda vetenskaplig artikel om just den här planeten. Så jag valde att jag ska mäta den här planetens storlek. Och jag ska mäta den bättre än de gjorde förut. Och det gjorde jag också. Så den här natten mätte vi. Och resultatet fick vi ut, vi brände ut det på en DVD-skiva, alla bilderna. Jag stoppade ner DVD-skivan i min inneficka, åkte hem till Sverige, in till mitt rum i min lägenhet, in med DVD:n i min dator och så började jag analysera. Efter många timmar med problem och framgångar så fick jag fram det här. Min egen ljuskurva. Så efter en och en halv timme inne i observationen ser ni att ljusstyrkan sjönk dramatiskt med 1,5%. Och sen, tre timmar senare, ökar ljusstyrkan igen till sin normala nivå. Och jag mätte då den skillnaden där, 1,5%. Den motsvarar då att planeten täcker 1,5% av stjärnans yta, sett från oss. Då kan man mäta planetens storlek ifrån till stjärnan. Och resultatet visualiserat är det här. Alla planeternas storlek är i skala. Och här ser ni vårt solsystem, vi ser jorden som tredje planeten från solen. Och ni ser också WASP 12b. Min planet. Ja, min och min, men det är min planet, säger vi så länge. Och min resultat visade faktiskt att WASP 12b är otroligt stor. Kanske sannolikt den allra största vi känner till i hela universum idag. Och det tyckte jag var ganska häftigt faktiskt då. Jag skrev ner en resultat och jag skrev en diskussion. Jag lade minnet till min lärare och hon sa att det är godkänt. Och tänkte, jaha, vad gör jag nu då? Och det finns det i Sverige en tävling för projektarbeten som heter Utställningen unga forskare. Där man kan ställa upp med sitt projektarbete som är gjort inom naturvetenskap eller teknik. Man får en monter, man får projektarbetet bedömt av en professionell jury. Och man har chans att vinna stipendier till hela världen. Och genom det så fick jag stipendium till MIT i USA. Som är en, och för er som inte vet vad MIT är, så är en otroligt prestigefylld och väl ansedd universitet. Faktiskt den mest prestigefyllda i hela världen i sitt område. Och där blev jag ihopparad med en professor i astrofysik
vars specialområde var exoplaneter. Och vi fick under 6 veckor forska tillsammans om just det här. Så vi tog mina observationsdata på WASP-12b och tog vi flera observationsdata som de hade liggandes på en server på Harvard. Alltså, sådana här observationer, det görs ganska mycket, men det tar tid och kraft att analysera. Så de hade 16 observationer till av WASP-12b liggandes bara. Så jag sa, ja, det här kan du ta och gör en kul med. Så jag slog ihop deras operationer med mina egna, gjorde en ny analys och tillsammans skrev vi en artikel som i våras publicerades i den ansedda vetenskapliga tidskriften The Astrophysical Journal. Så som 20-åring, och jag hade inte ens börjat på universitetet än, jag har fått en artikel publicerad i en ansedd vetenskaplig tidskrift. Och alltså, resan hit, vad säger jag, så otroligt kul. Och jag har fått lära känna såna otroliga människor och lärt mig så otroligt mycket. Så för 4 år sedan satt jag precis som ni och lyssnade på ett föredrag om exoplaneter. Idag har jag publicerat min första artikel i ämnet. Ingenting omöjligt. Tack för mig.